håller på. Vilket var det här? Din egen, vadå? Det är min fireplace. Julgran. Gud, vad fin soffa. Och hur många julklappar ni köpt? En. Nej. Den lappan var nu jävligt med den. Du, vet du hur fet den är? Oh my god. Det känns välkommen till jobbet. Du vet, vi har haft dem som byggde och byggde detta. Oh my god. Om Twitter. Jag smäller med den. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. Då är det dags. Oj, jag är lite rädd. Jag har den frågan där, men den sitter sånt där. Välkomna hem till Nicky och alla. Skål. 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 Har ni städat efter mig? Det är klart. Det är detta vi har kvar av bärnäsåsen, om ni undrar. Nej, det är det där! Åh, oh, det är Vad skålar du? Kolla till.